Det är inte en aning faktiskt. Ja, här bakom pampascenen i Hultsfred hittar jag ingen mindre än Henrik Schyffert. Ska lira här klockan 2 i natt tillsammans med Whale. Berätta om Whale. Om det är ett rockband. Där är jag med. Fast de tycker att jag är så dålig musiker, så vilken knapp är det då det står jag är komiker, för de har insett att jag inte är musiker. De retas. Vi ska spela här klockan 1:30. Vi ska spela i Tecken i Örngott, för det är så sent. Klockan 2, blir det någon publik då överhuvudtaget? Jag menar, fan, det är ju mitt i natten. Ja, jag har ingen jävla aning. Nej. Och det är väl svårt att lista ut faktiskt. Det får väl de avgöra, ja, ungdomarna. Det är ungefär då det brukar vara lite dag. Ni kommer från Roskilde nyligen. Hur gick det där? Roskilde var otroligt kul. Det var jätteroligt. Skitkul festival. Bra spelningar. Ja, vissa är bra, andra är inte så bra. Det är som allting annat här i livet. Ibland bakar man bröd och det blir gott, ibland blir det inte så gott. Nej, det ligger mycket i det. Vad är egentligen viktigast för dig? TV-komiker eller musik? Vilket är huvudämnet så att säga? Ja, det är, så fort man bestämmer det så kommer man få pisk för att man har bestämt sig en gång när man ångrar sig. Så det är lika bra att inte bestämma sig, har jag bestämt. För då sitter man där en dag och så säger man, men du sa ju att, sa jag? Nej shit, jag menar ju inte det, jag menar ju det. Så jag vet inte, just nu är det här absolut roligast. Men du ska fortsätta med bägge delarna? Ja, eller inte. Jag vet inte. Nej. Vi får se. Det blir antingen eller. Vad har ni framför er efter Hultsfred som rockband alltså? Vi ska spela på Reading-festivalen i England. Och sen så ska vi inte spela mer. Sen ska vi sätta oss med våra akustiska gitarrer på Söder och dricka Stora Lisa Ekdahl-koppar med te och skriva låtar. Det låter hypermysigt. Någon ny skiva på? Ja, det är det. That's it. Det är det som gäller. Ja, alltså. Det är det som är. Och när dyker du upp i tv nästa gång? Ingen jävla aning. Du dyker upp i Borås lokal-tv i alla fall. Ja just det, nu är jag här, äntligen. BLTV. Det är inga dåliga grejer. Vad väntar du av spelningen här på Hultsfred idag? Framförallt, vad tycker du om Hultsfredsfestivalen? Men jag är gammal, jättegammal Hultsfredsfan. Det är femte året jag är här. Och vi har gjort tv om festivalen, såna här dokumentärer och gjort vart här, varit reporter och varit här och bara varit full och sådär. Så jag är gammal Hultsfredsfan. Du kan det, det är en bra festival. Ja, det är väl The Original, Onada Original Festival, ja. Sunsplash. Det är det, men det är mycket snack om att det håller inte måttet i år. Vad säger du? Jag tycker inte alls att det är så. Jag tycker visst det håller måttet. Det är bara hype. Oftast är det så här, när tidningar ska göra någonting så ska de skriva antingen succé eller fiasko. Men 90% av grejerna som görs i Sverige är okej. Varken succé eller fiasko, men det är ju ingen story. Så man får ju alltid vända till det. Ja, det ska vara lite sensation. Personligen tycker jag ju själv att det är bra, men det är mycket hård rock, mycket punk i år, är det inte så? Jo, det är det. Men det är väl härligt. Ja, vi, för oss, du och jag, vita svenska män, vi gillar väl sånt. Precis. Ja, det är toppen. Jag får önska lycka till på spelningen ikväll och framöver också. Tack för intervjun. Tack så hemskt mycket, det var jättekul att få vara med.